Mi Anima och Kattis Åkesson, välkommen hit. Tack Kristina. Hur känns det för dig att vara här? Vi brukar ha fullt med folk och det brukar vara action när det är event här. Hur känns detta? Det blir en annorlunda upplägg av eventet i år. Det blir lite spännande att se. Vad kan det vara och vad är alla? Hallå! Ni är de där bakom. Där nu. Vi får vinka de som tittar. Underbart. Vi har ju varit samarbete länge nu. Jag har använt Mi Anima, en av mina favoriter som alltid finns i mitt badrumsskåp såklart. Både morgon och kväll. Och du har ju utökat sortimentet. Men om vi backar tillbaka från början med Mi Anima. För du är ju grundare av det här och tagit fram hela den här fantastiska serien. Så berätta lite. Hur startade du med Mi Anima? Jo, men tanken var ju det att eftersom jag då jobbat länge som hudterapeut, spa-terapeut och sen tyckte jag att dofterna påverkar oss väldigt mycket. Mm. Så då var jag tvungen att bli aromaterapeut. Ah. Och på den vägen var det att alla frågade, åh jag har ont i huvudet, jag har ont i knät, kan du göra, kan du fixa, kan du dona? Så jag satte ihop massa olika recept till alla. Okay. Och sen jag plötsligt så tänkte jag, men varför kan jag inte göra en egen serie? Och gör du detta hemma på kammaren? Ja, jag sitter på kammaren. Och sen kamrar jag och så sitter jag där. Men sen går det vidare till kemist och kemisten säger ja eller ajabaja, inte den, för mycket av den och det. Så du har fått en reglering på det sättet. De är ju väldigt rena och väldigt fina de här oljorna får vi ju först och främst tycker jag flika in. Så var får du ingredienserna ifrån? Jo, men de finns i min hjärna och saken är det att det som jag tycker är så spännande det är just att de här ingredienserna påverkar dig på insidan lika mycket som på utsidan. Mm. Och frågan hur då? Jo, när du inhalerar det här så vet ju du att du blir påverkad av olika dofter. Och vad som händer, går in i ditt lilla doftcentra, går upp i hjärnan till hypofysen, sen strömmar ut i kroppen till olika via blodet. Och där tas det upp beroende på vad du nu känner att du behöver. Man kanske behöver stressa ner eller man behöver bli vitaliserad och så vidare. Ja, det är ju helt fantastiskt och det är ju mycket mer än vad vi tror det här. Ja. Hur hjärnan kopplar och fungerar till dofter. Och sen samtidigt, sen gör du massage, du är terapeut och så vidare. Ja. Men jag använder den här tar vi fram lite också i samband med Chakra Balance Dance. Eller den fanns ju redan givetvis, men Serenity. Mm. Berätta lite om den tycker jag är spännande. Ja, den är lite häftig för den här är så mysig för den kan man rolla direkt på huden. Mm. Och då kan man ju rolla den på sina handleder. Mm. Och sen så inhalerar man den och då har man ju valt de här ingredienserna som ska jorda. Cederträ till exempel, ingefära värmer upp. Och så rosmarin som faktiskt sätter lite sprutt på cirkulationen. Jag brukar sätta lite här. Precis. Precis, under näsan brukar jag sätta någon liten droppe. För då känner jag liksom att då får man en liten boost, en liten kick uppe i systemet. Den är jättebra. De här använder jag ju också. Moisturizer. Antitantolja. Och då är det så här Kristina. I aromaterapin så tänker man att det har ju funnits i flera tusen år. Och det är ju gammal läkekonst som också finns och har kommit tillbaka mer och mer. Folk letar efter det här lite grann, old school. Back to basic. Och då är det nämligen en olja som heter geranium som är egentligen pelargon. Och när du inhalerar den då så sägs det att den påverkar våra kvinnliga hormoner. Och därför namnet antitantolja. Men den är också anti-aging just för att den har de egenskaper för cellförnyelse och så. Så det är two in one, utsida, insida. Så tänker jag och det var det jag ville förmedla med att starta med Anima. Den här är nytt vill jag passa på att säga som jag också använder mycket nu. Både för rengöring men också en sån här skön, när man har suttit framför datorn eller man behöver ha en liten uppfräschning så tar man den där misten och sprutar. Den, jag tycker det är så skönt. Man får jag också behöver en liten coolness här. Mm. Och sen är det just att det är vattenmelon, bara det. Så gott. Och både för kroppen och body oils och så vidare. Sen har du en massa andra saker här som också är bra för när man masserar och berör. Gua sha-kristaller som man faktiskt jobbar med på huden. Och det kan man ju både göra hemma och hos vissa terapeuter. Jag bär ju alltid med min också som jag har här. Du vet den här klassiken som jag har. Det är grön och för hjärtchakrat ska man absolut använda den här. Kan man ha som ett halsband också som du har eller bara... Precis. Jättefint. Och till kroppen och benen, till lår och ben och få igång blodcirkulation. Och lymfsystemet.
Och sen kommer vi till julklappsutdelningen. Så är lika fin som det här julpaketet som du är med din fina tomteluva idag, Kattis. Mm. Här har vi då produkterna som vi precis sa här. Den sköna att rengöra ansiktet med misten som vi använder här. Och den sköna oljan. Den kan alltså då vara med nu i julklappsutdelningen att vinna. Och hur det går till, det står i texten intill klippet här. Sen har du också en rabatt, Kattis, som man kan handla för i din webbshop på mianeima.se. Ja, rabattkoden är Kristina, självklart. Då får man stava rätt, CH. Ja, just det, CH. Och sen är det så att man har 15% fram till julafton. Och det känns bra. Det är jättefint. Kan man fynda lite bland saker och ting. Då fyndar vi som attan där. Mm. Allting kan ni alltså hitta där. Och vi ses ju vidare och hoppas att vi ses live nästa gång. För du är ju alltid med då, Kattis. Julkram till dig och julkram till er där hemma. Hej!